Satan! Nej! Han har shotgun! Ett av Satan, ett skott. Ah, nice. Oj, oj, oj. Du har inte kastat upp elden eller något? Säg inte att det är den. Nice. Nice. Smart. Ja, spring dit bort. Nervåningen. Nice. Kan du få upp mig nu kanske? Ja, du ville gå hela vägen just. Nej, nej, nej! Du får hjälpa mig nu, måste... Nej! Dör han, dör han, dör. Nej, hon är inte där. Nej, hon är inte. Det, jag vet inte vad, det blir ingen headshot. Satt honom. Busted his nuts. Sen du. Mm. Alltså, fan kolla han dit, alltså. Han står där övervåningen. Nej, jag vågar inte pika, han är ju... Som såg mitt aggrat också. Oj! Framför oss, alltså. Sen. Där får jag. Fuck, att jag satte något av dem. Jaha, jag kan gå ner i vattnet om du vill, men det är också lite farligt. Ja. Han verkar hålla lite mer vänster där. Men varför... Oj, jag tror jag dödade den. What? Jag är inte säker. Mongo alltså, Mongo. Men du sa här... Oh! Nej. Det var smaktigt. Mm. Jag måste springa där. Ja, jag satt den ut. Ja, nice. Ja, det ser jag också. Jag såg han, men... Ja, det är svårt där. Men det är en bara, eller? Två. Oh. Fick han över vattnet? Ja, han vem på vänster sidan fick mig. Ingen cover där med mig, eller? Det är tre skor. Nej! Jävlar vad du parikar, holy fuck! Det är delay, delay, delay. Jag fick det, Jens. Oh my god! Snyggt! Sådär ja, där kom macheten. Var kom det skottet ifrån? Jag tror det var syd något. Spindeln är här inne. Akta. Fuck. Varför får de inte så mycket damage på mig hela tiden? Jag drog nästan igen på ett skott. Bakifrån nu. Ja, jag tycker jag har otur i detta alltså. Ja. Yeah. Jag gick fram till dig, blev skjuten och nästan dog. Var tvungen att packa, så kom jag bakom. Jag hade inte ett skit om det ens. Fast inget jag kunde göra. Jag
tror jag fick en, jag är inte säker. Nej, det såg ut som du fick, eller... Ja, ah, okej. Okay. Han med daganten fick du. Jag fick han här vet jag inte. Ja, ah, okej. Okay. Nej, alltså... Ja. Ah. Oh, fuck, han brinner. Ah, jag såg det där. Nej, what the f... What? Ja, nu har jag tappat en bar. Jag saknar en liten bar, så jag har bara 60. Oh, ja. Se om de har något. Nej, han brinner. Åh, det är sånt den hjälp. Jag vet inte hur. Nej, han börjar ut. Jag ser. Är du? Hur missar du? Det var rakt på huvudet. Ja, det är det. Fredrik, nu har jag förlorat halva mitt hopp. Shit. Ja, det är Simon som känner hjärtat. Och Carl känner Simon, typ. Okej, höger och sen skjuter han på folk som är vänster. Ah, ja, jag bara... Oh! Men jag har shotgun, jag kör honom. Jag rushar också. Nej, Fredrik, vilken rusher för den här? En död. Jag har tram, 120. Okej. Okay. Han dog. Eller? Ja, yeah, jag tror han dog. Men det var inte oss han dog då. Nej, det är någon annan död. Han hoppar ner! Ja. Okej, jag hade ingen heal. Ja, du lever. Jag tror du dog. Men bitchen är väl där. Ja. Jag hade ingen heal så jag bara gick för liksom. Fire grymt alltså. What? Jag satte den! Nej, inte när jag kollade. Det var helt off. Det var ju satte! Nej, jag var helt off Felix. Du har dålig ping, Felix. Jag har dålig ping, för jag sätter jag på du min skärm. Du sätter inte sin närheten. Jag sätter på min skärm. Jag tror jag laggar. Ja. Jag springer till höger. Där ja. Nej. Höger. Där. Nej! Jag sätter den! Du sa efter! Jag sätter den! Nej! Det är en sekund efter. Jag sätter den. Nu sätter du honom. Fryck, jag laggar. Varför laggar jag? Det här är EU-servers. Jag har suttit här 5 gånger. Dead on. Nej. Jag skämtar inte. Jag har suttit ja, för han. Dig, ja, men... Jag svär på mitt liv. Jag har träffat han dead on. Jag märker att vi är på deras trail. Ja, så de kan se oss därifrån. De ser oss garanterat hur vi rör oss nu. Jag tror ärligt talat vi har dem i visual range. Åh, oh, 2 dudes här. Jag satt där. Ja. En död. Fan, andra killen ska vara här någonstans. Jag ser han. Satt honom! En hit. Fan, en hund efter mig! Kom, hon där! Åh, gud, de är döda. Den är inte alls. Okej, okay, nice. Då fick vi dem. Och då är han inte trunk, han bara... Du tar ner glas och dricker, han bara... Det är inte bra med alkohol. Det är svårt att sluta med det. Det är därför jag slutade. Det är sad. Nej, det fanns health här! Ja. Oh. Fuck, jag drog en HP-grej. Fuck. Det här är läskigt. I'ma take this goddamn bounty. Oh mamma, de är nära south. Två southwest och en är väldigt nära oss. Elgranaten med, fan vad långt det börjar brinna.
Jag har dödat en. Det är din trappa. Jag kan vara andra trappa. Ja. Yeah. Fuck, jag drar en save, jag har ingen ammo. Satt honom. Jag rushar runt honom. Nice. Hidin. Nitro. Va? Var är andra killen? Wow, fucking no, but I'm running up. I ain't got these homies. Nej! I ain't got these homies. Han dodge. Såklart han har en dodge. Han är i trappan. Där nere, ja. Vid dörren. Kom upp! Ja. Felix. I got you, homie. Ja! Åh! Okej, okej, we gotta get out of here, man. We gotta get out of here. Oh, jag sa bara chest i hans weak point, men det finns nog mer till det. Fuck. De är på taket. Åh. Oh. Så han måste sitta och hållt. Ja. Oh. Teamar de eller? Nej, jag tror inte. Nice. Motherfucker. Ja, oh, du måste sätta mig. Oj, jag kollar. Där är två personer ute. Jag slänger en stor dynamite upp. Ja. Han är för bullshit. En död. Ja, satt honom. Nej. Satt för långt. Nej, jag fick honom. Ja, jag satt på honom i alla fall, men... Reporten. Wow, du dödade jag fick fyra hantes. Ja. Eller jag tror det. Jag sköt ju någon vid fönstret. Jesus. Ja, jag fick han i fönstret. What the fuck? 162. Ja. Ska vi ta han? En där. Ja, nice. Nej! Jag satt honom här nere. Fick bara det. Den jäkeln försökte springa över fältet. Undrar om man kan gå gömma sig på toan någon gång. Fuck, missade jag det. Den andra är på övervåningen. Jag satt han ett skott med sparksen. Kom där ut igen. Glömde ladda om. Jag hade varnat ett skott. Nej! Han satt mig i huvudet. Men jag tror jag bakom huset. Fuck vad långsamt det här. Satt han. Ja, fick ni en. En stor... Gör den. Det gjorde han fan med. Ja, jag ligger bakom kanske. Kom igen. Okej. Okay. Och det är inga skott till Dolce som heller typ. Ja.
Det missar. Nej. Men det missar inte. Det var hans. Okej, okay, ta med spruta men. Nej. Satan. Han är nere. En kvar. Nu tar med spruta. Ja. Satt honom. Yes. Ah. En bar. Vad man kan sitta i dassen och skita ut i dem också. Nej, det är dassen är till för egentligen. Ja, ah, ännu med skott. Men många är kvar då? Han har en till då eller? No homo. Hej. Ja, de går inte mot oss. Det tror jag inte. Eller? Okej, okay, nu rör han sig hitåt. What? Ja, men det var han. Det var han. Nej. Jo. Det är han. Det är väldigt många skott alltså. Jag fattar, det är säkert man känner sig på toan alltså. Yeah. Ja, men jag kan inte kolla mappen. Jag är inte alls orolig när någon. Nej. Oh shit, han går över. Han kommer hitåt. Jo. Han kommer, fuck. Shit, vi måste nog röra oss då, va? Ja. Ja, steps. Är du för det här, Reje? Han där. Den till där. Satan. Jag jagar nu. Yes. Han står så här. Han står så här. Jag bara, så kommer du från toan. Så lite, då bara, how the bar? How you took the plate and shit? Eller, ah, nej men, ah, ah. Nå, men du vet, jag brukar inte få kills. Vad får jag då? Jag tror det. Fick inte de varandra? Nej, vi får se.